Hej och välkomna till Redeye. Railcare släppte just sin Q2-rapport som visar på en god tillväxt och stabila marginaler trots vissa utmaningar i marknaden. Vi träffar vd Mattias Remal för en diskussion kring rapporten. Ja, välkommen Mattias. Tackar. Ni visade ju ännu ett kvartal här med god tillväxt och stabila marginaler. Men det har ju funnits vissa utmaningar under den här perioden förstår jag. Skulle du kunna sammanfatta verksamheten? Ja, den del som har varit mest utmanande, inte bara för oss utan för hela branschen, det är onekligen det införandet av det nya planeringssystemet på Trafikverket, MPK. Det har gjort att planeringen har blivit väldigt kortsiktig. Och det har också inneburit både inställda transporter och inställda arbeten. Så att det är utan tvekan det som har påverkat mest. Sen har vi också, om vi tittar på vår egen verksamhet, haft en del förseningar i igångstarten av entreprenadarbetena i år. Det var ju väldigt kallt ganska länge, så vi har tappat 2 veckor in i det här kvartalet och en hel månad om vi jämför med halvåret sedan i fjol. Så att men det har funnits en del utmaningar. Det jag kan konstatera är att vi har lyckats hantera dem på ett väldigt bra sätt. Och det är jag väldigt stolt och imponerad av att våra egenskaper att vara snabbfotade, flexibla, det visar sig nu och tillsammans med våra engagerade medarbetare som tar stort ansvar så har vi lyckats lösa situationen. Ja. Kan väl kort kommentera de olika affärssegmenten här och Construction Sweden då, så var du inne på det lite att ni hade en lite senare säsongstart. Ja, det stämmer. Vi kom igång i mitten av april. Det var både på själva entreprenadjobben men även i liningverksamheten. Så att en senare start, men volymerna är totalt sett ändå högre det här kvartalet än vad de var i fjol. Så att det finns mycket jobb som ska göras och vi ser också att det kommer vara rätt mycket jobb framöver. Så att sen tittar vi på liningen så har de haft lite en annan typ av jobb. De har haft mer markarbeten istället för rena liningjobb, alltså trumrenoveringar, vilket har gjort att marginalen har inte riktigt hängt med. Men det är naturligt och det är sånt som varierar över tid beroende på hur det ser ut där vi utför jobben. Ja. Construction Abroad då är ju England. Ganska lågt kvartal här omsättningsmässigt. Ja, det är det, men det är också sommarmånader, vilket är normalt att vi har lägre omsättning under sommaren. I England är ju säsongen, som vi var inne på tidigare, nästan omvänd i Sverige där man utför mer jobb under vintertid och mindre under sommartid. Men det är också, tittar vi nu resultatmässigt så har vi förbättrat resultatet. Det är fortfarande ett minus på kvartalet så att säga, men däremot ackumulerar för året så redovisar vi ett positivt resultat och det är ju då främst för att vi har kapat kostnader så att verksamheten över tid ska förhoppningsvis vara lönsam ändå. Ja. Transport Scandinavia då, stark efterfrågan ser man ju. Ja, det är en stark efterfrågan. Vi har ju, man jämför med i fjol, så är de här 4 nya beredskapsloken är ju med i år så att säga, som de inte var i fjol. Vi har kört Kaunis enligt planerat, LKAB. Där har upprampningen gått lite långsammare. Vi har kommit i mål så att säga att vara klara vid halvårsskiftet och gå upp på 2 omlopp. Men det tog längre tid under kvartalet än vad vi hade räknat med. Så att där har vi inte kört lika mycket som planerat. Så att vi har haft ganska bra med entreprenadtransporter också. Så att transportverksamheten går bra. Och de här utmaningarna då med planerbarhet och så, hur har det drabbat er någonting där? Ja, men lite grann, men det är samma sak där. Vi har lyckats, det är framförallt entreprenadtransporterna som är de som påverkas i och med att det är korttidsplanering. De andra uppdragen med Kaunis och LKAB, det är det större del sånt som vi har planerat lång tid innan. Så att där har vi bättre koll i god tid så att säga. Och vågar du säga någonting om hur det här planeringssystemet, om det är fortsatt stora problem eller om det blir bättre? Nej, men hela branschen skriker och det här gäller ju inte bara vi som jobbar med underhåll eller transporter utan det är ju slutkunderna i form av de stora svenska industrierna som drabbas hårt av det här. Så att trycket är hårt. Trafikverket gör givetvis allt de kan för att komma till rätta med det här, men förhoppningsvis så, det kommer att ta lite tid, men förhoppningsvis så är läget betydligt bättre när vi startar upp inför nästa år. Ja. Och Machines and Technology, det rullar på med utvecklingen av nya MPV:n. Ja, precis. Det är det som är fokus i verkstaden nu. Det är att få klart den här
nya MPV med strömavtagare så att vi kan testköra den lite grann i höst och sen också komma rulla ut den i riktig drift så att säga nästa år. Ja. Ni skriver bland annat i rapporten då att det är ett högt inflationstryck och det märks ju överallt. Men hur går det för er att kompensera er för det och höja priserna? Ja, som vi ser så vi kan bibehålla våra marginaler, men det är klart att det är tufft och det såg vi framförallt i slutet på förra året där vissa kontrakt ska omräknas vid årsskiftet. Och det här är ju en utmaning när det går så otroligt fort. Där inflationen är så hög. Men vi har lyckats hantera det på ett väldigt, väldigt bra sätt. Det ser vi här i Q2 att vi har bra marginaler trots att vi har väldigt hög inflation. Så att det innebär ju att vi har kunnat kompensera mot kund. Ni highlightar också det här långsiktiga underhållsbehovet på järnvägen och verkar ju finnas en större insikt om det kanske. Vad kommer det här innebära någonting tror du konkret? Ja, men vi var ju som sagt och träffade ett antal aktörer från järnvägen, både underhållsentreprenörer, tågföretag och även industrin. Träffade vi Andreas Karlsson, vår infrastrukturminister, och diskuterade de här frågorna. Fokus där och då var förstås väldigt mycket på MPK, planeringssystemet, men alla är överens om att långsiktigt och vi har alltid pratat väldigt mycket om just den underhållsskuld som hela tiden byggs upp. Och det här är ju ett långsiktigt problem och en väldigt stor utmaning. Så att, ja, förhoppningen är definitivt kunskapen om bristerna finns där. Nu gäller det att bli verkstad också. Stora delar av Sverige drabbades av översvämningar och oväder här nyligen. Hur har det påverkat er egentligen? Vad tror ni att det kommer resultera i form av nya jobb? Ja, om vi börjar med att titta på själva oväder som så, det är ju väldigt tragiskt det som inträffar. Många har ju drabbats väldigt hårt. Vi som företag, om vi tittar på de jobb vi har genomfört, så har vi bara haft ett fåtal inställda skift. Så om man tittar här och nu så är det ingen större påverkan så. Sen har vi varit en del och jobbat framförallt i Åretrakten där man har drabbats väldigt hårt. Och där har vi varit både och fyllt makadam och bytt makadam. Men det är klart att en sån här det har ju satt tragiska spår det här ovädret. Så att det kommer ju behöva göras en hel del framöver. Så att det kommer givetvis att påverka oss också att vi får göra en del jobb. Och där är ju våra railworks väldigt bra maskiner för att kunna göra jobbet på ett smidigt sätt. Ja, jätteintressant. Tack så mycket för att du kom förbi oss, Mattias. Tackar.